Där är bilen släppfältet i V64:s tredje avdelning, V4-inledningen, snabb ut nummer 3 Livy Lady, galopp för 5 Just Perfect T, galopp 10 Can Win Ixy. Nummer 3 Livy Lady i ledningen, galopp i starten, även 12 Random Brodde. Ner i rygg på ledaren 6 Turbo Hjärtorp. Tredje invändigt för 11. Diskvalificerad nummer 5 Just Perfect T, Patrik Nygren. Som tredje på innerspår följer 11 Thinking About You. Först i andra spår en bit ner har vi 7 Lukas. Följ där bakom. Diskvalificerad nummer 1 Imagine Boko, Stefan Söderqvist. Första 500 metrarna på 11,7 på ledande 3 Livy Lady som leder med 6 Turbo Hjärtorp i rygg. Tredje invändigt 11 Thinking About You. Fjärde invändigt nu 7 Lukas framåt först i andra spår nummer 8 Rapid Yoda. Bakom sig i andra utvändigt 2 Dalton CS, tredje utvändigt 9 Jula Dukash. Som femma på innerspår nummer 4 Anemon. Så ser det ut när vi går ur den andra svängen med 1200 meter kvar. Ledande 3 Livy Lady Flemming Jensen kommer och passerar 1000 meter på kilometertiden 15,2. Ska strax ut på slutrundan, följde rygg av 6 Turbo Hjärtorp, först i andra spår 8 Rapid Yoda, andra utvändigt 2 Dalton CS, tredje utvändigt 9 Jula Dukash, tredje invändigt 11 Thinking About You, fjärde invändigt 7 Lukas, avslutar på innerspår, det gör nummer 4 Anemon. Strax ut på den sista bortre långsidan, nummer 3 Livy Lady i ledningen, följde rygg av 6 Turbo Hjärtorp, först i andra spår. Där har vi nummer 8 Rapid Yoda som följs av nummer 2 Dalton CS i andra utvändigt. 3 Livy Lady passerar 1500 meter på kilometertiden 15,6. Går strax in i slutsvängen, attack i tredje kommer från 9 Jula Dukash som är först i tredje spår, får med sig som 2 i tredje spår nummer 4 Anemon. Vi har om 400 meter från mål, det är längdens ledning där framme för 3 Livy Lady som leder med 8 Rapid Yoda på utsidan, fortsatt via tredje nummer 9 Jula Dukash som är framme som trea när nummer 3 Livy Lady kommer in för upplopp. 3 Livy Lady i ledningen följd av 8 Rapid Yoda, nummer 3 Livy Lady rycker där framme, har 150 meter kvar, då provar 8 Rapid Yoda på open stretch, men det är klart grepp här invändigt för Flemming Jensen och nummer 3 Livy Lady. Resultat lopp 6, V64-3, V4-1. Här segrade nummer 3, Livy Lady, Flemming Jensen. Tvåa blev 8, Rapid Yoda, Johan Untersteiner. Trea nummer 9, Jula Dukash, Carl-Johan Jeppsson. Ordningsföljd 3, 8, 9. Segrande Livy Lady är uppfödd av Lisa och Viktor AB. Nacka Strand ägd av Annika i gräset tillsammans med Cedric Kvarme i Norge, tränad av Bo Westergård och körd av Flemming Jensen. Välsar kretsen kring Livy Lady, välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda.
var länge sedan jag såg dig här, va? Ja, det blir ju inte så ofta längre. Så, men nu börjar det bli fin väg igen, så kommer vi lite ofta. Hur mår Flemming Jensen? Jamen, han har det bra. Han har inte så många hästar längre. Och, ja, lite mer tid till familj och till hobby och sånt. Så. Vad har du för hobbies egentligen? Ja, men jag springer rätt så mycket faktiskt. Och ja, tycker om naturen i det hela taget. Så får jag lite mer tid till det. Vad är ett normalt löppass? Hur långt är det? Nej, men det svänger från 5 kilometer till 2 mil. Det ligger där. Har du löpt halvmaraton och varit med i tävlingar och sånt? Nej, jag har varit med på Göteborgsvarvet här en gång också. Så. Vad fick du för tid? En timme och 45 minuter. Det var inte dåligt. Nej, men det hör så med, att det, ja, det är efterhånden 10 år sedan. Så tiderna är blivit lite dåligare efter det, men det har varit fint. Det beslutet du tog att dra ner lite på starthästarna, satsa lite mer på unghästar, lite mer danskfött kändes det som. Är det någonting du reflekterar ofta om det var rätt eller fel, eller hur känner du kring det? Jamen, ja, det är klart att jag har fått ett helt annat liv, eller vi har fått ett helt annat liv, så det är klart att det har varit en lång process, och det har också varit det hela värre, och jag angrar absolut inte att vi har blivit sådär. Och så har du Bo Vestergaard som hyresgäst på din gård, så du har koll på den här Live Lady. Ja, jag har ju sett att han har tränat rätt så mycket med hästen, så det var ju en fin uppsättning att få här, så det har vi sett fram till. Tränar ni på samma sätt? Nej, det är klart att de hästar som ridetränar, de går ju med på intervallerna, och Bo har ju många unga hästar och utvecklar dem med sulky och med att köra med dem på intervaller som man traditionellt gör. Så det är lite mer olika för Bo. När du har dragit ner på tävlandet så blir det mindre att man står i centrum och vinner lopp och dylikt. Är du rädd för att motivationen och liksom viljan och orken kommer att försvinna för dig? Nej, jag har väldigt fina ambitioner. Jag vill gärna vinna de där lite bättre löp och vara med. Ja, helt klart. Jag tycker nästan det är blivit mer efter att man har fått lite mindre hästar och liksom är med på allting. Så jag tycker det passar rätt bra nu. Jag läser en del dansk travmedia, och på senare år så känns det som att du har börjat ha lite mer åsikter. Du är väldigt öppen för nya förslag och försöker föra sporten framåt. Det är också en grej att du har lite mindre att göra och mer tid att reflektera över det stora hela. Jag tror det kommer lite desto äldre man blir, så får man några åsikter, och så kan man inte bara hålla tyst. Så tycker jag också att man kan skylla sporten och liksom vara med i dialogen. Och hvis man har en oversigt, og man har været med i mange år. Så jeg vil gerne være med til at udvikle sporten, helt klart. Stort gratis til dette. Tak skal du have. Flemming Jensen vinder med Livy Lady. Samtidigt som Flemming Jensen kommer säkert reflera med Livy Lady, ska också en kort och gott gå igenom. Vi har lite tankar och funderingar inför dagens dubbel som börjar i lopp nummer 8, Sören. Har du sett någonting spännande? Ja, nu ska